tittar på Vakna med Energy. Det är ju inte så mer märkvärdigt än att du själv valde att ta med dig Ida Ståhlberg. Just det. Till Rock of Ages. Ser man supersnygg tjej alltså. Tack så hemskt mycket. Och killen naturligtvis. Ja, vilket par. Ja, passar varandra som handen i handsken. Ja, ja, vad trevligt. Och de hade bara ögon för varandra, som det heter i såna här... Jakob var ju dig lite på spåren och trodde att det skulle handla om att jag faktiskt jag ställde till en scen, var väl det sista jag gjorde. Jag bytte plats. Ja, det var ju skandalscener på när Björk reser sig precis innan ridån går upp och går ur, stormar ur lokalen. För att gå ner och klaga hos biljettluckan på att jag kan inte sitta här uppe med... Liksom, ser ni inte? Anna Bok, Divi. Det går inte. Det är bara loser som kring mig. Jag sitter vid växlet Mark, nu får ni skärpa er. Eller hur? Och där nere sitter Christer Björkman. Det är där jag vill sitta. Nej, sanningen är den att jag vet hur det brukar funka på de här föreställningarna, och det var inte helt fullt. Så jag tänkte, jag går ner i biljett kassan och frågar, kan man få byta plats och komma ner på parkett, för man ser ju så mycket bättre. Mm. Och då hade de två biljetter. Det är ganska brant där, va? Så man liksom sitter ju nästan och ser liksom skallarna på folk. Väldigt högt uppifrån. Ja, och det är sådär, jag tycker inte man får samma feeling helt enkelt. Och då hade jag turen att få byta medan Jakob fick sitta kvar. Jag fick sitta kvar och med bredvid excellent Mark. Sa, jag som såg den resan som gick. Och så fick jag sitta helt själv där. Ska vi gå vidare då? Tycker jag inte. Eller vill du nämna Jakob och Hanna där på något sätt också? Jag vill också absolut nämna Jakob och Hanna, eller framförallt Jakob. Den här rockposen. Ah, jag ångrar den redan. Alltså, du var inte ensam kan jag säga. Det var Nanne Grönvall, det var Vicky von der Lanken, 70 år. Oj, Kicken. Klabbe körde Kicken körde den där vanliga. Ah, peka i kameran. Rakt in i kameran. Jag skulle ha kört den. Men liksom, det där är inte helt ovanligt. Och då åkte den bara upp så här betingat. Liksom. Nej, men jag tänkte, Rock of Ages. Ja, men jag tänkte, det kan man ju inte göra. Och i och med att jag kan inte göra det, då gör jag det. Den bara åkte upp. Ja. Men för jag kan känna när jag går på vissa premiärer, jag går fan inte speciellt ofta, men jag kan ändå känna att man känner sig så tråkig man går framför fotograferna. Egentligen skulle man vilja toka till dig. Men känner ni det som en tidning att fan vad tråkiga de flesta är? Kan de inte bara göra någonting annat? Göra måste ni kanske inte. Liksom, ni måste inte spexa. Det finns Peter Sipen och Kjell Eriksson. De är duktiga på liksom. Ja. Lite sådär. Det kan inte alla göra. Nej. Men klä sig fint. Det uppskattar vi. Det är det minsta. Och det är ju inte helt vanligt. Du är ett föredöme. Du klär dig också bra. Du går aldrig ut. Och sitter hemma med Robson. Jag är lite blyg med sånt där. Ja. Nej, det skulle vi önska. Ja, jag fattar. Tänk dig på Oscarsgalan ifall alla skulle spexa lite. Ja, nej, det blir jättekonstigt. Men ibland kan man känna sig så tråkig. Man bara sen... Ja, men jag fattar. Nu skäl vi din tid, Hans. Förlåt. Ja, men det är inga problem. Nej. Jag kan till och med ta lite om de här poserna. Det är, alltså, folk som har ett visst yrke, inte sällan kampsportare. De Paolo Roberto till exempel, han står alltid så här. Ja. Alltid. Uppställd. Och Mårten Nyhlén, han är Biggest Loser. Han alltid en arm så här. Ja, sådär, det finns inte en bild utan den. Nej, men vi som radiopratare, vad skulle vi ha? Skulle vi ha hålla i hörlurarna? Alltid hörlurar på oss. Komma med hörlurar och mick. Ja, vi går vidare. Ja, vi går vidare. Vi ska prata lite om Fadde. Äntligen. Som då har gått upp 25 kilo. Och det har ju för sig stått överallt. Men han har ett nytt jobb. Ja. Och han är tillbaka där han började. Inte på Spybar dock, som Pointer. Men han har börjat som nattklubbschef på en ny nattklubb i Stockholm på Kungsgatan som heter Kristall. Jaha. Nattklubbschef till och med. Men han står då naturligtvis i dörren så han har full koll på läget. För rättvisans skull, det finns ju andra nattklubbar också. På många andra ställen. På många andra ställen, absolut. Inte bara på Kungsgatan. Men vill man se Fadde? Vill man se Fadde? Då går man på Kristall. Då går man bara en chans. Då går man på Kristall. Ja, absolut. Du tittar på Vakna med Energy. Live i kanal 5 och på radio.